Hej Per! Nu kanske jag sitter i en liten udda plats. Men jag bytte lite stationer lite ibland. Stationer. Nu. Lite sittplatser varje gång jag ska öppna lucka för er och sånt där. Men. Jag hoppas att ni mår bra. Nu är det inte långt kvar faktiskt. Snart är det bara en vecka kvar till julafton. Snart. Men inte nu. Jag kan se så här. Nu är helgen. Jag var och åker till min mamma, alltså Eva-Lena, ni vet det här, jag pratar ju om vissa personer som betyder sådär. Sen på lördag ska vi på julkonsert. Och sen på söndag ska jag på litet minijul för min systerson och min syster, min svåger och min systerson, för vi ska fira jul med dem. För vi, som jag sa för några luckor sedan, att det blir att de inte kommer fira jul med oss. Det är det. Japp. Men jag tror vi börjar öppna luckan så kan jag förklara lite mer sen. Och idag är det lucka 14. Och det var inte lätt att hitta 14 tyckte jag. Men i småningom hittar jag faktiskt den här idag. Här faktiskt. Ska vi se. Vad är det för lucka idag? Lite små renar där. Står så här. Bidra till en ny vänskap. Tänk på några som du tror skulle ha roligt tillsammans och presentera dem för varandra. Presentera dem för varandra. Kanske kan resultera en ny vänskap. Jag kan se så här. Den här behöver jag hjälp med. Så 3 sekunder på er, från och med nu. 1, 2, 3. Så jag hoppas att ni kan hjälpa mig den här idag. För den här förstod jag inte så mycket, det här bidrag till en ny vänskap. Så ni får hjälpa mig på traven, vad den menas idag. Det var några tycker jag att det är lite svårt att förstå faktiskt. Och då kan jag säga så här. Jag kan informera er att jag tror att jag måste smsa min mamma igen och säga att hon får hämta mig imorgon. Här hemma hos mig. För att det blir lite mycket att jag ska bära. Så jag hoppas att hon kan göra det. Men jag hoppas att ni är nöjda med den här för lucka 14 idag. Och imorgon blir det lucka 15. Och på lördag blir det... Ja, imorgon lucka 16 blir det på lördag. Och då är det via mobilen. Och lucka 17 blir det kameran faktiskt. Så lucka 16 på lördag blir det lucka till mobilen. Och på söndag blir det till kameran som vanligt. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Och den här julkalendern som vanligt. Så gilla den här videon. Och julkalendern. Och prenumerera på min YouTube-kanal. Så ses vi imorgon redan. Hej!